Alltså Centerpartiet, Annie löv, vad håller ni på med? Nu har ni alltså deklarerat att ni tänker stödja regeringens förslag om att de här 9000 afghanska, främst männen, ska få en ny chans att stanna i Sverige. Jag tycker det är så djupt oansvarigt. Och samtidigt så kan man fråga sig, vad säger det här egentligen om Alliansen som regeringsalternativ? Vad säger det om, om vilken politik vi får om man röstar på ett Alliansparti? Får vi en striktare invandringspolitik eller får vi Centerpartiets oansvariga, väldigt liberala invandringspolitik? Det vet vi inte. Så Vill man ha en mer ansvarsfull invandringspolitik då finns det ett parti att rösta på och det är Sverigedemokraterna. Den 9 september är det val.